Då ser det ut att rulla bra där. Ja, jag har inget nummer till Grim så att jag vet inte. Nej. Och vad det du hette? Han har ju varit trogen annars. Men... Ja. Nej, precis. Ja, du får ju gärna sätta dig på någon av kullarna här. Kul att du ville komma hit. För du var också här förra gången, Lena, va? Mm. Ja, just det. Så det blir andra av dina sagan nu då. Ja, just det. Förra det här. Vet ni vad det här är för någonting? Fisk. Mm. Det är det som sagan kommer att handla om. En fisk som heter Fia. Mm. Och tittar man väldigt noga så ser man faktiskt att det står här Fia där. Vad har den på sig? Alltså över. Det här menar du? Mm. Det är en nummerlapp. Så då ovanför Fia står det nummer 153. Det är för att hon ska vara med i en tävling. Hon ska simma. Mm. Och när man är med i en sån tävling så har man en nummerlapp på sig. Så får alla som är med i tävlingen ett eget nummer. Och det här är Fias nummer. Ni hade testat att spela på den här också? Mm, lite. Ja. Hade ni testat att spela på någon annan orgel också? Jo, den lilla där nere. Den lilla? Okej. Okay. Ja, visst kan den låta roligt. Den kan låta liksom både väldigt mörkt, men också väldigt ljust. Visste ni att när jag spelar här nere, då kommer det ljudet bakom mig här. Så här finns det faktiskt ett litet skåp man kan öppna. Och där i, jag ska öppna lite mer. Där finns det pipor då. Så då kommer det. Alla de här är pipor faktiskt. Jag kan flytta på den lite så får ni se här. Så. Och se, det är de som är av trä här, kommer ifrån när jag spelar. Och så finns det mindre pipor där bak som låter lite ljusare. Och ännu ljusare. Ja, jättehögt. Då tar vi och stänger den igen där. Så, vi kan stänga den ena dörren först här bara. Kan öppna den där. Så. Och nu stänger vi den. Så. Har ni några frågor hittills? Är något ni undrar? Att få ställa frågor sen efteråt om ni vill. Så när ni lyssnar kan du fundera på om det är någonting ni undrar över. Så kan ni ställa det sen. Och jag ska kolla också så att jag har ställt in allting rätt här. Så att jag har dragit ut rätt. Så att när jag inte börjar spela så att helt plötsligt låter jättestarkt. Utan att jag får liksom det ljud som jag vill ha. Det kan vara ganska pinsamt annars om jag har... Om jag har tänkt att jag ska börja så här väldigt svagt. Men så låter det istället. Och så upptäcker jag det efteråt. Liksom. Så det var lite högt. Ja, det var lite starkt. Det var det. Absolut. Men då tar jag och börjar berätta sagan. Vi är här i Älvsborgs kyrka. Och ni är med på orgelklubben och ska få höra
orgelsaga som handlar om fisken Fia och den stora simtävlingen. Och den tävlingen, den är i Göteborg faktiskt. Den utspelar sig i Göteborgs hamn. Och i tävlingen så finns det en person som finns här i Göteborg som kommer vara domare i tävlingen. Och det är Poseidon. Vet ni vem Poseidon är? Det är en staty som heter Poseidon. Ja, det är en staty som heter Poseidon. Varför jobbar där i konserthuset? Ja, okej, okay. Han jobbar där nära. Med trumpet. Okej. Ja, nej, det står en staty där utanför konserthuset. Poseidon, han håller en fisk i ena handen och en snäcka i andra handen. Och han är med som en karaktär i sagan. Så, då börjar vi. Det var en gång en fisk som hette Fia. Hon tyckte om att hon var väldigt bra på att simma. Hon kunde simma så snabbt att hon kunde besöka sin mormor och morfar i Danmark, sin faster i Tyskland och gå på spa i Varberg på en och samma dag. Men hon trivdes bäst i Göteborg. Där kunde hon simma runt bland öarna i skärgården och titta på de stora fartygen i hamnen. Och så hade hon sina vänner i Göteborg. En dag sa hennes kompisar att det skulle bli en jättestor simtävling i Göteborgs hamn. Tävlingen skulle direkt sändas på det världsvida fiskenätet. Och fiskar från hela världen skulle komma och tävla. Och domaren för hela tävlingen var kungen själv. Havets kung, Poseidon. Den världsberömda tigerräkan Tigge skulle vara med. Lyckats vinna över honom. Han var snabbast i världen. Men Fias kompisar tyckte att hon skulle vara med och tävla. Men hon sa, nej, inte ska väl jag vara med och tävla. Jag som är en så liten fisk passar inte in i en så stor tävling. Ni förstår. Fia tyckte inte själv att hon var särskilt bra på att simma, trots att hon faktiskt var det. Hon tyckte att det var bättre att hon bara tittade på. Men det tyckte inte hennes vänner, så de anmälde henne till tävlingen i smyg. Utan att hon visste det. Så var dagen för den stora simtävlingen inne. Och staden gjorde sig redo. Blåsfiskarna blåste upp ballonger i hamnen. Orkestern spelade glada låtar i fiskdur. Och mängder av restauranger öppnades. Valrosteriet, Göstas gäddhäng, Kräkande räkan och många, många fler. Och på Götaplatsen tog Poseidon fram en havssnäcka, tog ett djupt andetag och blåste i snäckan. Och ut kom en ton som ekade genom hela Göteborg. Alla
statyer i staden hörde tonen och vaknade till liv. De förstod att tävlingen snart skulle börja, men först så skulle de dansa. Det var nämligen en tradition att statyerna skulle dansa innan tävlingen började. De skulle dansa ner längs avenyn, över bron till Kungsportsplatsen och ner till operan vid vattnet. Och de dansade till en låt av deras favoritartist, Josef Hammar Haydn. Att det här var väldigt tidigt på morgonen, tidigare än de första spårvagnarna hade börjat åka. Precis innan solen hade gått upp, så människorna låg och sov i sina sängar. De hade ingen aning om att den stora simtävlingen snart skulle börja. Men när fisken Fia såg statyerna dansa, kom hennes vänner och satte på henne en nummerlapp. Vad är det här? Frågade Fia. Det är en nummerlapp till tävlingen så att de ska veta vilket nummer du har. Vi har anmält dig i smyg. Kom nu. Fia kände hur pulsen steg och märkte hur hennes fiskkinder blev mer och mer röda. Hon blev jättenervös. Men trots att hon egentligen inte vågade följde Fia med sina vänner till startlinjen. Hon simmade nervöst fram och ställde sig i ledet. Några platser bort stod tigerräkan Tigge, världsmästaren i simning. Från högtalaren hördes en röst. Det var Poseidon, domaren. Välkomna till den stora simtävlingen. Gör er redo. Klara, färdiga, simma! Fia simmade så fort hon bara kunde. Och snabbt simmade hon. Hon var så nervös att hon inte vågade titta. Ja, hon blundade faktiskt samtidigt som hon simmade. Men efter en stund kom hon på att det kanske var en bra idé ändå om hon tittade. Hon hade ju kunnat snubbla på någonting. Fastna i en sjöborre eller i ett ankare. Hon tittade och upptäckte att hon låg tvåa. Det var bara tigerräkan Tigge som låg framför. Poseidon ropade i högtalarna. Tigerräkan Tigge tar ledningen, tätt följd av, vem är det? Fisken Fia, en lokal simmare från Göteborg. Fias kompisar hurrade och klappade med fenor. Fia riktade blicken framåt och närmade sig Tigge. Sanden på botten rördes upp när de for förbi. Och Fia simmade nu ännu fortare. Och Tigge märkte att Fia började komma i kapp och tog i ännu mer. Han vände sig om och ropade. Tro inte att du kan komma i kapp mig. Ser du målingen där framme? Snart ser du mig där också. Jag är världens snabbaste. Men då snubblade Tigge. För han var så upptagen med att berätta för Fia om hur duktig han var, så han glömde att titta framåt. Så han såg inte att framför honom stod en jättestor korall.
tappade all fart, landade på botten. Och fisken Fin for förbi som ett skott rakt in i mål. Publiken jublade, hennes vänner skrek av glädje. Och Poseidon ropade i högtalarna: Fisken Fina har vunnit. Nu var Fina jätteglad. Hon fick en medalj av Poseidon. Och hennes vänner bjöd henne på glass, på varm choklad. Var glad över att hennes vänner trodde på henne när hon själv inte hade gjort det. Ja, ibland behöver man hjälp att förstå att man faktiskt... Så var sagan slut. Har ni några frågor? Är det någonting ni undrar? Vet ni vad en tigerräka är för någonting? En sån stor räka. Och Fia, den här fisken, den har en som heter Rebecca Karlsson målat. Så hon har målat den i dator.